Okej, jag och Danne ska köra rygg, vi kör chins, supinerat. Jag föredrar att dra supinerat för att träffa mer på ryggen och mindre biceps och främre axlar och sådär. Så det är ett sätt som jag gillar. Det blir lite andra träffytor. Man kan ju tro att det tar mer biceps, men det gör faktiskt inte, det tar mindre. Så att okej, men då kör vi. Bra, tack.